chest right in the morning, like a warning. Could have slept here for days. I felt your heartbeat, felt your mouth real, but it's not real. We were close to see the sun, but clouds got in our way. And so välkommen tillbaka till ännu en vlogg. Idag är det fredagen hos mig. Jag vet inte exakt datum, vad är det? Vad kan det vara? 29 kan vara. 29, ja det är det nog. 29 mars är det nog. Jag är lite vilsen här och jag har inte lagt ut någon video på ett tag. Det finns en orsak till det, för att jag har filmat lite material. För att jag höll på att renovera Johannes rum där. Men det slutar med att jag inte lagt upp någonting, för att det skedde en liten sak hos oss för en vecka sedan, förra fredagen. Så hände lite grejer på Mattias telefon, privata telefon, på eftermiddag kväll fredag, som vi kan inte svara på vad det är just nu. Det kan vara ett intrång, det kan vara ett virus, någonting som har hänt på hela vårt bolags allt vad som har med det att göra. Så att vi har haft väldigt mycket att rodda i nu en hel vecka typ. Jag kan säga att vi har varit väldigt trötta här, för att det har varit tagit mycket press liksom. För att det kom upp så mycket konstiga grejer, och det kan vara ett virus som är så här sjukt virus. Men man blir nervös liksom. Man undrar om det är intrång på datorerna eller vad det är som händer liksom. Så att tyvärr så har vi inte filmat någonting. Vi har typ grubblat mot psykiskt dåligt och försökt få hjälp. Jag gjorde även 2 polisanmälningar för intrång eller försökt få hjälp. Men man får ingen hjälp av polisen idag, så att då måste det ha skett brott. Så här liksom. Men samtidigt kan vi känna att vi kan han upptäcka detta tid innan det sker ett brott. Men det hjälper inte liksom. Så att det, man får inte någon hjälp där. Men vi har löst det själva nu genom att få ett specialister på IT som har hjälpt oss. Så vi har lämnat ifrån oss alla datorer och allting. Så att det är där vi står nu. Så de ska säkra allting. Så att ja, ni förstår säkert att det har varit väldigt mycket här. Just nu så står jag i badrummet. Jag har precis slängt på mig lite parfym. Klockan är typ 11 här. Shit, vad dåligt ljus det blir. Ni får nu stå kvar där. Jag skulle gå, men det blir lite dåligt ljus. Klockan är 11 här nu och jag är på väg ner, för att jag måste ner och göra ett par saker. För att som det är nu så har vi inte mycket, och vårt bolag är typ nedstängt. Alltså vi kan inte jobba med vårt bolag, och det är rätt så viktigt. Så att vi har fått sköta lite hemifrån och dylikt sådär. Men ja, så jag ska ner nu på vår firman och lösa på grejer och sånt. Och sen har jag tänkt att jag ska göra helg och försöka, ja, komma tillbaka till vardagen och göra vardagliga saker, om man säger, med djuren och annat och dylikt. Jag har massor jag ska så och plantera, och jag har beställt sparrisplantor som ligger här, och ja. Det har varit en hel del. Då har jag även fått fiber in här också nu i dagarna också. Så att vi fick en in det i alla fall, så det var skönt. Så jag tänker att jag ska kolla nu när jag gjort den här vloggen och se hur lång tid det tar att ut den här vloggen. Jag hoppas det går snabbt. Så det är i alla fall positivt, hoppas jag. Men jag gör så att jag vill bara starta vloggen här. Jag kommer köra ner nu till jobbet, göra ett par grejer, och sen syns vi när jag kommer hem igen. Jag är inte säker, jag tror att jag kan hämta upp Amelie på vägen hem också. För hon är snäll och hjälper till här och rider nu. Och så kommer vi vara ute och hålla på lite, för det är jättefint väder ute, solen skiner idag, så det känns jättepositivt. Men så vi syns för er om ett tag, och för mig om någon timme när jag klarar där nere. Hej så länge! Halloj på er! Det är inte fredag idag, det är redan lördag idag hos mig. Jag kan väl säga att vi var helt slut igår, jag och Mattias. Vi skulle handla hundmat, vi skulle köpa hem köpemat, lite annat. Vi höll på att sitta och somna i bilen, så det har verkligen varit lite för mycket på sistone. Men, strunt i samma, jag tänker att vi kör på idag. Idag är det lördag såklart då. Vi kör på idag. Jag har lite att göra idag. Jag tänker, jag står i stället nu, hästarna är ute. Jag tänker inte mocka nu direkt, för att jag måste in och handla
en gereringssåg. För att vi har en gereringssåg, men bladet har vi tydligen tagit ut för att byta klinga eller någonting. Och jag vet inte vad som har hänt på det. Så jag tänker att jag ska in och handla en såg till, för jag ska fixa till ikväll listorna på hennes rum. Så jag kommer vidare med rummet, för det har inte heller, jag har inte kommit vidare med någonting här, så att sagt. Och då tänkte jag att jag skrämt upp Amelie på vägen tillbaks också, för att hon ska rida. Och jag ska fixa med kontan lite sånt i volten. Det var någonting i lager där ute också. Ja, så vi har lite att göra här idag. Jag orkar inte ens sopa ställgången igår. Så den ser ut som den gör. Jag bara mockade och gav dem mat. Så att ja, vi får röja det idag helt enkelt. Men jag börjar med att köra in på Jula eller bara. Alltså jag har inte bestämt mig vilket. Men någonstans för att fixa lite grejer jag behöver hem. Och jag har även köpt... jag måste köpa lite mer planteringsjord också, vanlig jord. För jag ska sätta en pallkrag och fixa. Jag har köpt, vad heter det? Sparrisplantor också. Har jag beställt som kom hem. Ja, men vi ser vad som händer idag helt enkelt. Det händer nog en massa tror jag. Jag ska laga den här svarta säkerhetslinan. Den är inte på humör riktigt. Så jag ska fixa den nu och sätta fast den. För att köra handen såg när det är morgon, söndag, för att jag hinner inte med allting. Så jag har faktiskt mockat stället, fyllt på allting. Sen kommer några stycken och hoppa på ribbanan då. Så jag har varit ut och hjälpt dem lite också. Så ja, jag kunde filma det och sånt. Men jag tänker att jag ska köra in och handla lite. Och sen ska jag faktiskt hämta upp Amelie istället. Jag tänkte skriva till henne nu istället. Så vi får ridit lite sånt. Så får vi såga listor imorgon helt enkelt. Man hinner inte allting på direkt alla gånger. Jag måste gå in och äta någonting också. För jag blev väldigt hungrig, men det är skitfint väder. Alltså solen skiner. Så härligt väder är det. Det är fin checkmate. Och så har man där på riktigt checkmate. Ska ut och springa lite. Jag behöver röra på mig sen. Jag har energi nu. Ja, killen. Jag gör inte detta, men fan vad händer?
han händer. Då får man ju tänka att den här är ändå uttyd och det kan vara glad för just nu. Ja. Alltså, så är det precis lite gott. Sen kan jag ta den andra. Ja, vi ser. Men det tar nu ett tag. Ja. Ja, men det som är bra det är ju att den här går att använda till nästa i så fall. Så får man hända när han är smalt tar den andra till honom. Ja. Men jag tror den kommer att svara för att han också, för han är inte lugn med förrän det är på det. Det är samma sak. Håller check med att ta som det är. Alltså på saljorden. Ja. Det är bara att det är täcket på längden som är... Du slutar tidigare på måndag, eller? Ja, det är torsdag och onsdag. Slutar rätt sent. Inte fredag? Fredag slutar 2. Det är då slutar tidigast varje dag. Ja, det tänker jag. Fredag och måndag. Är tisdag går längst då? Nej, torsdag gör längst. Tisdag gör sådär. Så nu är Amelie ute och rider. Checki. Vi får... Han får hålla igång en del här. Han behöver gå ner lite vikt och lite så. Komma igång lite på banan igen. Härlig galopp, härlig galopp. Han har så jäkla mysig galopp den ponnyn alltså. Jättebra. Kan du sätta dig ner? Du känner att du jobbar bättre och så lite mer underben in till. Mer underben och så blicken uppåt. Bra. Snyggt. Kan du gå in och göra en stor volt här? Nej, jag bryter han. Jag är lite trött så han orkar inte riktigt. Han jobbar bra, väldigt bra ändå tycker jag. Med benen, alltså han kämpar verkligen inte helt loj liksom. Du är en drull. Amelie, om jag talar med mig. Thank you.
Kontan. Köket. Jag håller på att steka lite fläskfilé och vi ska äta lite potatis och sånt till det. Klockan är typ 7 här nu. Ja, vi har hållit igång för fullt idag och det kommer bli lite imorgon också. Men sen när vi har käkat så kommer vi mest trevligt på grupp till på tvn, äta en liten godis. Om jag har något godis kvar så känns det som att min son har ätit typ allt mitt godis jag köpte innan en dag. Ja, men så kan livet vara. Men ja, jag känner att jag avslutar vloggen här och så syns vi nästa helt enkelt. Tack för att ni tittade och ni får ha det bäst. Hej då!